Vet ni vad det är för dag imorgon? Imorgon är det Black Friday. Det är ju den stora starten på årets julhandel. Och Det är ett perfekt tillfälle att fånga upp en massa bra presenter till sig själv eller till någon annan till riktigt, riktigt bra priser. Och förra året då testade jag att göra en film och lägga ut i midnatt med de erbjudanden som jag hade snokat rätt på som jag tyckte var de bästa. Och Den vart ju utan att överdriva något av en succé. Så jag tänker, ava17 vi gör det här i år igen. Så vad jag vill berätta för er nu, det är att ikväll, eller natt 00.01, natten mellan torsdag och fredag, när klockan precis har slagit fredag och den stora Black Friday-dagen drar igång, då publicerar jag en film här på kanalen. I den finns det de erbjudanden som jag har jagat tag i som jag tycker är absolut mest prisvärda. Och Det kommer förstås att vara fokus på köket. Vi pratar kastruller, stekpannor, ja allt sånt där som man behöver. Listan är ganska lång och det kommer att bli en ganska lång film. Och Det finns ju inte en oändlig upplaga så risken är ju att grejerna tar slut, så är det ju. Men redan nu kan man faktiskt göra en del fynd. Kitchen time har en del grejer igång redan och bagan och Kocken har en del knivsätt som är riktigt, riktigt prisvärda. Jag lägger länkar till det i beskrivningen här under filmen. Men annars, vi ses i natt och jag kommer att uppdatera listan under den film jag lägger ut hela tiden när jag märker att någonting tar slut. Eller om någon tipsar om något annat riktigt bra som jag ska lägga till och så. så ja, det, blir, det blir en spännande natt helt enkelt. Hörrni, med det sagt, ladda med en god kopp kaffe. Vi ses i natt klockan 00.00. Ha det bra!